Vi står i ett rum, ni vet ett sånt här stort härligt workshoprum med massor av whiteboards och post-it-lappar. Vi har stått där inne ett par dagar och jobbat och ritat och tänkt och liksom dragit upp riktlinjer. Och det är erfaret folk i rummet. Det är folk som har gjort liknande saker förut. Det är folk som kan sin verksamhet. Energin är påtaglig. Vi ska dra igång en agil transformation. Ni med? Men vänta lite nu. Låt oss backa tillbaka till den här gamla posten med att skilja på vad som är komplicerat och vad som är komplext. Vi kan hitta det där i Knevin. Jag brukar tänka så här för att göra det lite lättsmält om man inte har en bag-in-box med rödvin. Jag tänker så här att om det är lätt att veta hur det kommer att bli, då är det nog clear. Någonting som är enkelt. Om det är svårt att veta hur det kommer att bli, fast det går att lista ut, då är det nog komplicerat. Men om det inte går att veta hur det blir, utan vi måste förlita oss till att tro hur det blir, då är det nog komplext. Och när det är komplext, då vill vi ju testa oss fram så tidigt som möjligt och få någon form av feedback tillbaka. Jag tänker på en föregående talare som pratade om act and react. Vi vill få någon form av signal tillbaka. Vad är det som händer? Så vi kan ta en ny väg om det behövs. Komplext. Men det här med agil transformation, det är ju jättemycket så här roller vi ska ändra. Det är säkerligen massa processer vi ska ändra och kanske ändra i verktygen. Och sen är det de här förbannade, vad heter de, människor. Sjukt svåra varelser, de gör inte alls som att bli tillsagda. Det här är ju komplext i sin natur. Så för ett par år sedan började jag tänka så här, varför gör vi på det här sättet? Varför har vi den här planen, den här tidsschema om när ska det här rullas ut och så vidare? Borde vi inte istället ta en annan approach? Och så började jag skissa lite grann på så här, hypotesdrivna transformationer. Jag tror till och med att jag nämnde det på Open Space här förra året. Så jag tänkte berätta om hur jag har gjort. För jag har börjat jobba så här ute hos mina kunder. Jag har en kund, ni kanske kan hitta honom i lokalen faktiskt. För han finns här, så han kan säga om jag har fel eller rätt. Men en av de kunder jag hjälper just nu, då gör vi en transformation. Och den jobbar vi helt och hållet så här, hypotesdrivet. Så jag tänkte berätta ungefär hur det ser ut. Och då vill jag att ni ska förstå några saker om den här kunden. Den här organisationen har ett riktigt problem att lösa. Alltså man ska inte bli agil, man ska inte införa safe, man ska inte liksom få ut scrum på någon bred nivå. Man har ett riktigt problem, någonting som skaver i organisationen. Som man säger, det här vill vi lösa. Och agilitet kanske kan hjälpa till med det. Den andra saken som den här organisationen också har insikt i, det är att den här resan är komplex. Så vi vill inte lägga allt för mycket tid på att planera sånt som har hög osäkerhet. För då kommer det nog inte bli så ändå. Så det är två grundförutsättningar. Där ska jag ha en vattenpaus. Mycket bra vatten. Okej, så hur gör vi det här? Jo, vårt huvudsakliga verktyg är en karta. Eller som en del kallar det, en kata. Där har vi då ett definierat nuläge. Det vill säga, det är de här problemen jag pratar om. Men det här gör riktigt ont i vår organisation. Det här vill vi få bort. Sen har vi beskrivit hur en framtid ser ut. Inte hur vi har löst den, utan hur det är att vara i den framtiden utan de där problemen. Så då har vi en ganska tydlig målbild. Och det tror jag också ni har hört på den här scenen. Det är ganska bra att ha den. Så vart ska vi? Och för att inte ta för all stor tugga på en gång så har vi satt upp ett litet mini-state. Det vill säga, vad är vårt next target state? Ett tillstånd som vi kan öppna på ett par månader, 2-3 månader kanske. Så vi kan ha lite fokus. Och för att vi ska ha fokus på det så tar vi bara 3-4 steg som vi fokuserar på för att ta oss närmare next target. Det är det vi gör. Och när vi har gjort de stegen så kollar vi, är vi framme vid blå stjärnan? Nej, det är vi inte. Då tar vi fram 3-4 nya steg. Så vi håller fokus och inte blir distraherade av massa annat. Det kan ni få höra en Johanna prata om imorgon. Hur man inte blir distraherad av annat. Så det här är ganska vår stora karta om hur vi väger oss fram. Men så har vi också det här med hypoteserna. Så vi har en hypotescanvas. Där vi återigen då definierar vad som är problemet som vi vill lösa. Och sen har vi ett antal hypoteser. Om vi gör så här så tror vi att det här kommer hända.
Och hur tusan vet vi om det blev bättre då? Jo, då har vi satt upp lite mätvärden. Vi vet att den här hypotesen var rätt om följande inträffar. Det vill säga, det är värde x som ska upp eller värde y som ska ner eller vad det nu är för någonting. Ibland stämmer inte våra hypoteser. Vi har helt och hållet fel. Och då kan det vara bra att veta så här, den här hypotesen var fel. Så då slänger vi den i papperskorgen, men vi gömmer den inte. Vi vill ha den kvar så att vi kan se att den här hypotesen stämde faktiskt inte. Så har vi bra lärdom i det. Och vi har en sån här hypotescanvas för våran definition of awesome. För det blir det så här. För vår stora liksom, målbild. Och så har vi en för våran lilla blå i närtid. Och när vi kommer till en blå så tar vi fram en ny. Och så här ser de ut på riktigt. Det här är inte färdiga, men det är riktiga bilder från den riktiga kunden. Work in progress. Så att det är massa post-it-lappar och det skissas och det ritas och det suddas ut och det flyttas och grejas och donas. Och det här är liksom våra transformationsverktyg. De får faktiskt plats i en sån här rulle som jag går och bär jämt. Och så flippar jag upp dem eller sätter upp dem med alldeles för svaga magneter. Så vi vet att det ska, men inte exakt hur vi ska ta oss dit. Men det här räcker inte riktigt. Hos den här organisationen så har man ganska nyligen upptäckt så här, vi måste ha någonting mer. Vi måste ha någonting så vi ser lite framtid. Så vi har också en roadmap. Men det är en roadmap, det är ingen plan. Den här har vi inte kommit så långt med hos just den här organisationen än. Men vi har som sagt sett behovet. Och den har då en närzon där vi kan ha ganska hög tydlighet. Där kan vi faktiskt planera. Sen ju längre bort vi kommer så har det högre och högre osäkerhet. Det är ingen mening med att planera allt för mycket där. Men vi kan få någon slags indikation. Den här är jättebra för oss själva för att hålla i så här, vad händer ungefär snart? Men den är också fantastisk för att kommunicera med andra som inte är vana vid att läsa en katakarta. Utan som är lite mer förstår en vanlig Gantt-schema. Då kan man se så här, ja men ungefär så här ser det ut. Men det som är bortanför där i next och later, det vet vi inte än riktigt. Så, funkar det här då? Inte en aning faktiskt. Men vet ni vad, det luktar bra. Det smakar bra. Och det känns ganska bra, så jag tror det. Jag har gjort det några gånger, det verkar funka. Jag har också varit med i en del transformationer som har hanterats som om de vore komplicerade. Där vi har gjort upp planer och så vidare. Där, rätt ofta har vi hamnat vilse. Det har lett till besvikelse, frustration. Och ibland är det på resultatet och ibland är det på själva resan. Och det är få bolag jag känner till som har gjort en transformation som ser likadan ut när de är klara som när de tänkte när de började. Så varför planerar vi så hårt? Men det är inte lätt. Det är svårt. Vi faller tillbaka i gamla mönster ibland. Ganska ofta i våra små rum där vi står och jobbar. Ett stort rum förstås. Så vi får påminna oss själva. Liksom, så här, vänta nu, planerar vi för mycket nu? Är vi för detaljorienterade? Är det här någonting som är komplext eller är det här faktiskt någonting som vi kan planera oss fram till? Så att det är inte så lätt, det säger jag inte. Men jag ser några fördelar. En av dem är att vi inte lurar oss själva och tror på en plan som inte håller. Det är en jättebra fördel. Vi uttrycker oss som att vi tror. Och här pratar vi liksom så här, människor som sitter i företagsledningen säger vi tror att. Senast igår så satt han och spelade in ljud och säger att vi tror att. Det har en otroligt positiv effekt. Därför att om jag säger så här, jag tror att det blir så här. Då är det lätt för dig att säga så här, jag tror inte det. Men om jag säger så här, jag har en plan. Ja, okej, då kör vi. Så det är en jättefin fördel. Sen lär vi oss också att navigera själva i komplexitet. För vi jobbar ju så som vi vill att organisationen ska lära sig sen. Vi tittar på vart vi står, vad det är som gör ont. Tittar på en åtgärd, mäter snabbt om det blev rätt eller inte. Act and react. Och eftersom vi inte jobbar efter en föreskriven modell som har någon bokstavskombination så kan vi återanvända roller och forum och andra coola grejer som faktiskt redan funkar idag. Vi behöver inte skruva på det. Vi gör det som gör ont. Ja, så det finns mer att säga om det här, men inte på 10 minuter. Men en hel transformation får plats på 4 planscher. Är inte det kul? Jag har en hypotes till. Ge mig 1 år så kommer en annan av mina kunder stå på den här scenen och berätta om hur deras transformation går till, hypotesgivet. Om juryn vill förstås. Tack för mig.